Innan dagens video börjar så är det fruktsallad här som bara ska meddela av att det har inte kommit några videor på några dagar. Detta eftersom, som vi har sagt innan, vi har väldigt ont om tid. Det är mycket skola, det är även mycket annat. Så det är därför det inte har kommit en video. Så återigen så får Frukt här spela in en egen video idag. Det blir ett Lucky Enes-avsnitt. Och vi hoppas att vi kan få till det snart så vi kan spela in en hel rad videos. För att vi vill hålla ihop, det är vår kanal. Så hoppas vi löser det. Så ja, njut av dagens video. Tjena och hjärtligt välkomna till ett nytt Lucky Islands-avsnitt på NTF Gaming. Bara med Frukt, som ni hörde i inledningen idag. Jag hoppar in i ett random team här och sen får vi fan se hur det går. Så vi är med Finnbuster 2005, LMTV Gaming 08 och Lord Leonor. Så att det här ska bli spännande att se hur det går. Nu fick vi en sån Edwand. Som sagt, vi har inte alls fått in någon dag att spela in på. Det är därför det inte har kommit några videor på några dagar. Vi ska försöka få till den när som helst, men så länge så kommer det, oj, en vanlig Lucky Isles-video med ensamt. Nu ska vi se om vi kan öppna den här kistan. Det kan vi. Och där hade vi trevliga grejer. Mat ska vi ha. Mod ska vi ha. Vi kör på banan Ork förresten. Det var ett tag sedan jag körde denna banan. Ja, du kan få ta den maten. Oj, nu brinner vårt teamet här. Här har vi crafting table. Så vi gör väl bara helt enkelt couple aim och så behöver vi tre. Och så tror jag faktiskt vi kör på. Oj, så. Vi kör på pickaxe. Svärd. Och så sparar vi våra diamanter. Nu ska vi gå och hugga järnblocken. Här har vi ett järnblock. Ett järnblock. Var finns det fler järnblock? Så länge kan vi göra mixerlådor här då. Lite mer mat vi nu har faktiskt. Oj. Nu. Tappar jag här. Fan, jag har just det. Jag märkte när jag spelat in att jag får onödiga notiser som jag inte vill ha. Jag har stängt av dem, men uppenbarligen inte. Finns det inte ett järnblock? Nej. Vi har ett guldblock här. Det kan vi utnyttja något med. Jag tror fan vi. Trots att jag inte har en enda lagkamrat. Åhåhå. Trots att jag inte har en enda lagkamrat med mig så tror jag fan vi. Vi kör här. Nu är det en enderman här. Åh, hunden! Ska vi döpa han till Nahoy som en hyllning eftersom inte han är med idag. Nahoy 9 döper jag till. Så, vad fint. Här är ett järnblock direkt, ser jag. Så att om vi går över och tar det här. Sådär, ja. Så, och så springer vi tillbaka. Nu ser jag att jag är ensam i mitt lag. Okej. Det blir intressant. Ja, där är någon. Ja. Kan vi spöa på dig eller? Åh. Nu kör vi. Okej, vi kommer förlora. Okej, vänta, han springer också. Åh, du har guldäpple. Okej, jag springer. Nej. Ah, fuck. Varför dog hela mitt lag? Det var väl jävligt onödigt. Vad fan hände med dem? Ska vi säga här. Du dog bara. Vad fan är mina andra? Lämnar de bara eller? Ja, det kanske de gjorde. Ja, fuck dem i så fall. Vi ses i nästa match. Valdebana dinner vi ska köra nu. Jag säger vänta, vi får hjälp i det här, hjälp i vårt lag. Det blir spännande att se. Hej hjälp i, var är du? Nu har vi i mitten här, jag gillar inte riktigt det. Vi kör helt enkelt, så ska vi se hur länge
Vi två kan överleva. Du... Det är många svenskar inne, säger jag. Det ser softis FFS där. Hund igen! Fan vad bra. Vi döper dig till Felix. Känns inte som ett hundnamn. Åh, där dog vår teammate. Det är ju kul och så. Eller dog han inte? En till hund. Vad döper vi dig till då? Hans kan vi döpa dig till. Hans. Ja, du överlevde. Jävla bra jobbat. Vi gör mat. Och sen ska vi ha tre också. Tre, tre. Så där. Och så gör vi likt förra matchen. Svärd. Pickaxen, en hund i huvudet. Spara mina diamanter. Ta de här. Plopp. Och sen... Nu har vi inga block, men det... Det får vi fan... vänta, vi har lite clay här. Om vi kan hoppa upp. Ta lite clay. Och clay. Fy fan vad rolig jag är. Så. Och så har vi dragon här också. Men sluta jävla notiser, jävlar. Okej. Så vi hoppar ner här. Aj. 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 Här har vi bröd. Och sen har vi diamanter. Så är det fyra stycken. Titta, då kan vi göra en schysst plyt. Upp här. Hoppas Felix och Hans följer med här. Då har jag en enderman. Nu då och... Ja, jag ser dig. Softis här. Jag kommer dö här. Jag tror inte det här var en bra idé att köra som team. Vi ses i nästa match. Nu fan blev jag trött på team solo ensam i laget, jävlar. Så en zombie med ingenting på. Har det någonsin hänt i Luck Islands historia? Att jag får en zombie med ingenting på. Nu brinner jag också. Så, tack. Och så fick vi mobbing på det. Och så kaka. Vad är det här för jävla start? Finns det lucky box någon annanstans? Jag är sämst på den här banan. Mat kan vi ta. Nu sprängdes en blekfisk. Och nu har jag en drake också. Så att mitten kommer att sprängas. Vilken sekund som helst, har jag en känsla. Vi tar... Här gör vi inte knappar, nej. Och så gör vi sånt. Sen tänker jag fan inte slösa en pickaxe som är in här. För vi ska in här. Och ta luckybooken. Kom igen. Ett pajat. Och sen draken kommer hit och bara... Åh, jag hör ju hans vingar flaxa. Träsvärd. Precis vad jag vill ha. Place. Fixa snabbt. Om jag kan. Nej. Nu rinner det ut här. Okej, skit i de lackerblocken säger jag. Och så gör vi fucking byxor och sen sticker vi härifrån. Så. Kan det här vara den sämsta starten i Rackarens historia? Fan det är. Men alltså killen där har inte tagit någonting på sina. Nu kan vi lägga vår gård till hans här. Så. Hopp. Hopp. Så. Fick vi skit. Nej, fick vi skit. Eller nej, bigblocket visar är ganska bra. Kör vi i detta ägget då? Se om vi tycker på det. Ja, vi sönder block med svärd. Det är fel. Men ja. Player tracker. Sharpness ett svärd. Alltså, mobbig. Dirt.
Great Wand. Och ett träd. Alltså, det här är den sämsta starten i, alltså, det här är den sämsta matchen, det är fan säger jag nu alltså, i Lock Islands historia. Vad fan är ens alla? Är det? Åh, men titta här! Vad trevligt att någon hade dött här, ja. Men du hade inte så jävla mycket. Jag var lucky bok. Jag har obsidian. Men jag vill över hit. Kan jag få? Ja. Tack. Så. Ja, här var ett gigantiskt hål. Här var tools. Tack för det. Då kan vi faktiskt ta... Åh, det är så mycket skit i mitt inventory just nu. Jag ska ta de här lackerboxarna. Kista. Med pilar och byxor som jag inte behöver. En sköld vill jag inte ha. Har sett det är ganska buggat på sistone. Åh, järnblock. Så ja. Har vi ett crafting table här? Nej, det har vi inte. Det gör vi ett. Kaplam. Nu hoppas jag att ingen jävel kommer. För att då blir jag sur. Så, och så gör vi skor och så kastar vi ut. Det här. Det där. Och blocken kan vi behålla. Då ska vi gå och hämta ett av järnblocken här. På något jävla... Jag känner att jag inte kommit alls långt. Men det är ju... bra så. Då ska vi se här. Järnblock, sivoply. Inte träsvärd. Och så har vi fortfarande inget jävla... Nu hör jag att det sprängs. Jag vet inte om det är positivt. Antar att det är negativt. Draken tar ju bort TNT. Swedish Gaming Pro. Jag har inget att skjuta med. Tyvärr. Jag vill inte in i mitten för att draken... för att draken är där. Men nu gör vi en sån här. En YOLO. Som... Titta! Här lever jag. Okej, då kör vi. Jag försöker springa med. Du spammar. Alltså, ska jag ge dig ett råd? Jag vann! Vad tycker du som fan som var bättre än mig? Fy fan vad bra jag är! Herregud. Jag får fan panik när det är såna här matcher. Herrejävlar. Vi kör en sista match. Det var åratal sedan kändes det som jag körde bara tre, så att nu kör vi fan den. Och hoppas på att vi vinner igen. Kan vi... Det är det här, kanske. Nej, okej. Hund. Det är kul så. Vart hoppar vi hand till då? Frans. Nu skjuter någon mig. Ja, men gör det. Hej. Fuck. Så still. Okej, det var en van vi kunde bränna upp. Du har Silvan där. Jag känner panik. Jag vet inte varför. Så att få bli av med den paniken så måste vi göra något snabbt. Och det är att vi tar trä och så gör vi en sån här. Och så sätter vi ut den där. Och så gör vi pinnar. Och sen så gör vi så. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Så, och så mat på det. Fick vi något intressant, big block. Jag ser att du har kylbond och jag vill gärna ha den kylbonden. Du kan ha gett mig en väg in till paradiset. Problemet är att jag inte gör någon pickaxe. Det är ju det.
Nej, men här är en sten. Så det är något i alla fall. Eller inte. Ja, jag ser dig. Bygger du? Jag bygger också den nu. Ja, jag ser att du har pilbåge. Det är ett järnblock. Oh. Vi måste över dit. Ser ni fan våra planer? Confirm då. Åh, där kan vi inte hoppa, nej. Vi behöver ett block till. Skjut slut på dina pilar. Kan du göra det? För att jag känner att... Ja, typ som nu. Har du slutat skjuta, eller? Vet du att jag ska upp här? Nu kommer du skjuta. Hallå, ja! Så, ja. Hade du en chat med vad trevligt? Fuck. Okej. Okay. Det vi behöver nu är det här järnblocket. Och vi behöver ett crafting table. Varför har ingen crafting table? Det är bara jag som är vettig och gör fucking crafting table. Så. Och så behöver vi pinnar. Och sen så gör vi en sån där. Jag är inte från Östergötland om ni tror det. Och sen gör vi skor. Vet inte varför. Tyst. Och sen... Behöver vi ett block till. Och jag ser att du skjuter. Eller ser jag hör. Hallala! Okej, okay. Jag vill öva här, men problemet är att du har fucking pilbåge. Det är det som är nackdelen. Ja, men skjut du. För att jag ska öva här nu. Ja. Okej. Okay. Aj, jävlar. Du har en snubbe där bort annars, som spränger dig nu. Under pressure, pushing down on me, pushing down on, nu sjunger copyright låtar. Ett fall var så, men det kändes som den killen hade hacks. Nu vill jag inte anklaga någon, men jag tror fan det. Tack så mycket för att ni kom här på dagens Lucky Allas video. Tumma upp nu om ni gillar den, glöm inte att prenumerera. Tryck på några av knapparna här på skärmen så ses vi i nästa video. Jag vet inte när det blir eftersom vi har inte bestämt någon dag där vi kan spela in tillsammans. Men det kommer, jag lovar. Så ha det bra så ses vi snart. Hej då!